Ja, Carina Berg ringde mig och bad om min expertis. Och när Carina Berg ringer, då dyker man upp. Eftersom jag är ju kungen av sportlåtar i Sverige. Mera mål, in med bollen, fotbollslåtar. Vi ska vinna en OS-låt har jag också gjort. Då. Tjena. Respekt. Så jag känner att det, jag behövs här. Det är viktigt att jag får med och se till att allting går rätt till. Jag är ju väldigt spänd på att se hur de kommer reagera när de ser Markoolio i studion. Du har ju värsta volymen. Det finns där, det finns där. Ha! Vi har inte berättat att det är Markoolio som ska coacha idag. Så det kommer bli värsta mega överraskningen. Hej! Tjena, hej och välkommen! Oj, hur var det? Det var en liten kant där, kom, ja, som inte trillade. Kom, gänget! Välkomna! Kom in! Åh, oh, vad kul att... Vad kul att se er! Kom! Hej Karin! Hej! Hej! Välkommen! Hey. Kom in! Kom in hela gänget! Och titta på den här fina studion. Ska det bli kul, eller? Jag är med på. Vi har ju tagit in en liten coach också till er. Det här är Markoolio. Hälsa tjena. På Markoolio. Hej, hur är läget? Va? Är det bra? Ja. Det är du! Ja, det är jag. Hur är läget? Är det bra? Han ska lära oss sjunga då. Det var man gör. Ja. Du och jag har träffat. Har vi träffat? Ja, du och jag. Okej, okay, vad kul. För länge sedan. All right. Hej. Vad kul att träffa er. Tjabba, hej. Marco, trevligt. Jag har din skiva. Ja, vad mysigt. Härligt. Han ska lära oss sjunga då. Vad roligt. Härligt, härligt. Theo där bak också. Tja, Theo. Läget är bra. Härligt. Oj. Går det bra, Theo? Marco, ja. Är det okej, Theo? Bra, Theo. Alltså det är fortfarande överväldigt. Men jag tror att det inte skulle bli något överraskning alls. För det stod ingenting om det i mejlen. Ibland kan man ju bli lite för överraskad och då är det ju bra att ta en timeout precis som Theo gjorde. Sen är det ju inte varje dag man träffar Markoolio. Han är ju en superstjärna, det är han ju. Ja, just det. Alltså jag är överlycklig att se Markoolio. Deras glädje och energi smittar av sig. Sommarkjol i rekorta kjol. Jag vill ha dig, Markoolio. Bravo! Man blir tagen. Alltså det är kärlek. Jag vet att du har en tjej också. Nej, just nu har jag ingen tjej. Jag är singel. Det är bra. Ja, det är bra. Min kille åker bort för att han ska till Grekland. Det kanske är bra att jag har en till kille. Och då kan jag säga att man kollar ju så länge. Han är ju borta. Hej, vad kul att du har tittat på det här klippet. Hoppas du gillar det. Ja, om du gör det och vill se mycket, mycket mer, då finns det saker du kan göra. Vet du vad du kan göra? Du kan klicka på min visselpipa här. Mm. Så får du se hela avsnittet. Ja, och förhoppningsvis är du lika glad efter det som du är nu.